Medlemmarna i Ödåkra tennisklubb ville bli fler. De ville vara en inkörsport för att få fler barn att börja med tennis. De skrev ner sin värdegrund, tog fram en maskott, en färgkodad utvecklingsstege för barnen och började samarbeta med skolan. Idag flockas barn till tennisklubben vars mål är att erbjuda en rolig första kontakt med idrotten.